Ja, anledningen till att komma till Stockholm var stort. Det var första gången jag såg film Stålkrigeriner. Och varför? Jag var väldigt rörd. Jag gråt under filmvisning. Varför? För i den filmen visste en del av mitt liv, men också den filmen visste liv av kvinnorna som jag kunde möjligen identifiera sig med. Och ändå mer den filmen visste hur stor forskel är från den världen jag kommer från och den världen var jag kommer till. Till Skandinavia, till Stockholm, till Norge. En fredlig del av världen som inte har en sån historia som min Balkan har. Den påminnelse från filmen och komma sig ut och se publikum, det var väldigt stort. Jag måste spöra fyra fina blondine svenska efter att de hade sett film. Finns något i deras liv som där vill dö för? Finns något i deras liv som den bränner för? Och så det är egentligen runt 10 år och jag har inte förväntat någon svar. Men de sköna jäntorna snudde sig mot mig och sa, ja, det är väl det som vi har tänkt när vi såg den här filmen. Finns något i vårt liv som vill engagera oss så mycket att vi vill dö för? Men det är en stor ting som jag också må säga. Jag måste gå i den här krigen. Det var inte mitt valg. Det var historiens valg. Så det är väldigt vanskeligt att tänka och presentera till folk här som lever fredligt att jag måste vara del av det som hade utspannat sig på Balkan. Att jag är del av det. Att jag är historisk del av detta. Det är min kämne. Så tack Jelena, du hade tagit och satt mig bland din armé av dessa stålkrigeriner som hade kriget på Balkan. Det var väldigt rörande att se det tillsammans. Självklart, du hade själv lagat en film där du sätter själv det spörsmålet. Men Lucky som en modern kvinna med depression, med mangel på livsglädje, med mangel på ett mål i livet. Och så plötsligt blev hon i den kampen för att finna sin väg i sitt liv. Så plötsligt finner hon, så kommer från hennes hukommelse. Och så från hennes hukommelse kunde komma bara det som är från Balkan. Visst hon hade varit möjligens tysk eller fransk, hon kunde komma något annat. Det kunde komma damerna som hade deltat i fransk bourgeoisk revolution, visst du hade varit fransk. Det kunde komma något helt annat. Men du är tillfälligtvis akkurat som mig från Balkan. Så våra gener är stämplat med många, många kriger. Och i dessa krigen har deltat betydelsen av männen och kvinnor också. Jag menar, det är det största ting som du hade visst. Att du hade valt kvinnor som krigeriner. Inte kvinnor, men som stygga krigeriner som går till att dräpa. Nej. Det är kvinnor som kämpar för livet. Kvinnor som kämpar till att försvara frihet. Rätt till frihet. Vad är det rätt till frihet? Det är akkurat det som vi kan idag snacka om. Och för exempel en väldigt många fördomar som en del av folk har mot andra folk. Som med detta tar från dem rätt till att kämpa för frihet. Och det är många gånger genom historien folk på Balkan eller forskjelliga folkliga grupper har mistet den rätten. Och det flyttar sig från det från är politiskt korrekt till dag, från är politiskt korrekt till morgon, från en till en andra grupp. Så det är helt oviktigt att de kvinnorna var på Balkan och kämpat i första världskrig, andra världskrig, liksom i den sista krigen som också kan möjligen bli en inledning till tredje världskrig, för de allt startade på Balkan. För vilken skede de hade kämpat för.
helt oviktig för oss. De hade kämpat, och det är det viktiga. De hade kämpat för de trodde på. Det är det som de önskade att investera. Och så jag befinner mig idag i Sverige, i ett land som möjligen har längst kom till kvinnorättigheter. Och så visst man snackar om kvinnorättigheter, om kvinnefriheter och befrielse där, eller Sverige och Norge som man tänker på. Så Sverige är en riktig land och starta en film liksom och visa kvinnorna. Och så det är så pass stor forskel med de kvinnorna för 100 år sedan. Och de kvinnorna som idag vi bor här och lever, livsstil och allt detta är väldigt, väldigt, väldigt forskjelliga. Men vad kan vara detsamma? Kvinnlig rätt till att välja. Vad ska de göra? Och var ska de befinna sig i den i världen? Och vad ska de investera sitt liv för? Och där är den ting som är akkurat detsamma. Det är väl det som din film visar. Ja, selvfølgelig, jag förväntar inte så mycket att Sverige som är rolig land kan akkurat förstå alla dessa kvinnorna av ifrån Balkan. Eller huvudsakligen det var många kvinnor som kom till Balkan till att kämpa nere. Och så jag angrar på att du har inte möjligen undersökt och hade funnit många svenska kvinnor, för de många norska kvinnor var som kom på Balkan för 100 år sedan till att delta i de krigen, men inte med vapen. Det var kvinnor som var sjukepleierskor som hade hjälpt folk som lider. Sticker på var också någon svenska kvinnorna för den tiden som hade valgt av till att komma, för det är gott känt att både Sverige och Norge investerar väldigt många i FN, i Läge utan gränser, så de har många deltar och hjälper. Så jag tror att det är en lång tradition från Skandinavien till att gå till andra städer till att hjälpa folk i nöd. Och de damerna som de presenterar, många kom till Balkan till att hjälpa folk i nöd. Och jag var i krigen till att hjälpa folk i nöd. Jag måtte. Jag var del av det. Och det var tungt att se detta igen. Och minna mig på det som jag hade överlevt genom den krigen och hur den krigen har änt. Och var är de mina patienter idag? Det är tungt att tänka på det. Det är tungt, för i din film visste mig också på en orättfärdighet som de många av de kvinnorna som du nämner blev mött på. Så du hade gjort en stor rättfärdighet mot de kvinnorna. Du hade nämnt dem. Tack, du hade nämnt mig också. För jag tror att vi alla de kvinnorna vi hade kämpat bara för den. För vår rätt till att bli där hvor vi hade valgt själv. Och få rätt till att kämpa för det som vi hade trott på. Oavhängigt vad detta är. Och huvudsaken i det är vår troen för frihet, för kärlighet. Och först och främst kärlighet för livet. Och det är akkurat det som jag ser som två antipoder. Din Lucky utan livets energi. Och alla de kvinnorna med en stark uttalt livets energi. Det är två antipoder som man ser liksom i filmen. Och därför kan jag tänka mig det är väldigt vanskligt eventuellt förstå och acceptera i den dagens världen hvor man har helt andra idealer. Men jag också tror att när man berör vart en människa inne i bunn, då kommer det att de finner en ting. Vad ska de kämpa för? Och varför de praktiskt lever? Så tusen tack, Jelena. Tusen tack att du hade gett mig rum i den filmen. Det är en historia som jag har varit del av och som jag nu blivit del av. Film fortsätter att leva. Och vi alla fortsätter att leva i denna filmen. Det är väl väldigt komplicerat spörsmål och svaret också må vara sånt vad det drar sig om. Först och främst, när
den krigen utspann sig på Balkan eller i gamla Jugoslavia, var jag är född på. Det var väldigt vanskeligt i själva Serbia. Det var väl det, det kunde man akkurat att ja, man befinner sig i Norge eller i Sverige, det kan jag tro mig idag. För det var inte lätt att förstå vad sker. Så då jag första gång som frivillig reiste av till krigen i dessa serbiska delar av Kroatien, så var egentligen behov för lägena, för det var det som det blev efterlyst. Det har inte fått någon stor stöd och support bland mina egna, bara för att se det sånt. Så jag gick dit bara för att jag var läge, och så jag var utdannet läge, och varje dag på TV de snackade, vi tränger läge anestesiläger, vi tränger kirurger och anestesiläger. Och så jag växt upp i ett land där du blev lärt att du ska vara pliktuppfyllande. Du ska vara liksom sitt tack till den staten som hade skolärt dig. Och vi har fått skola i gamla Jugoslavien gratis. Så jag var också uppdrätt sån att jag är pliktuppfyllande. Så jag tänkte, ja, de inviterar mig varje dag. Och jag sitter här och tiger. Så jag får inte kunna se mig själv i spel. Liksom. Så jag brydde mig inte vad de andra menar och vad de andra inte vill gå. Jag har mitt samvittighet, och min samvittighet står. Så jag kunde inte se mig i spel längre, så jag måste dra. Så jag i samband med min familj reste dit, och så sker det att när man kommer dit, självklart där ändrar sig mycket av det. Så jag önskar ingen erfaring med krigen, för det är något förfärdeligt. Det är i sig själv förfärdeligt, och människorna ändrar sig. Så jag är vid sidan av det att jag är anestesiläge, jag är också lite psykolog och traumaterapeut, så jag hade fördopat mig i det. Vad sker i oss människorna att vi blir sån i krigen? Att man dräper varandra? Vi var vänner till igår. Jag hade vuxit i Jugoslavia. Jag är jugoslav. Jag har inte någon nation till slut. Min mor som är judisk säger att det finns kun två nationer i denna världen. Bara goda och dåliga människor. Så jag hade varit uppdrätt i en sån familj. Som mina judiska föräldrar som var upplevt krigen, andra världskrigen och koncentrationsläger. Så jag gick till att möta människorna oavsett vilken nation de hade. Och så blev det katastrof att se många barn skadet och se. Och så det var ondskapen som jag hade sett i ögon och var vanskelig att leva. Så jag började inte att skriva. Jag självklart skrev det tidigare också. Men i krigen du kan inte komma och betro sig till någon. Du kan inte se till någon något för du tror inte på dem. Så det är sån stämningen. Vår stort land Jugoslavia går i stycke, nationerna separerar sig, de tror inte på varandra, jag är i militärt läge, och det var den största jugoslavisk militären av alla nationerna. Och nu mina kollegor är en dag försvinner kollegorna från Makedonia, andra dag försvinner kollegorna från Kroatien, tredje dag dit. Så blir liksom för mig var väldigt, väldigt tungt. Så jag måste skriva och så jag måste registrera detta, för det var så pass vanskeligt liksom att överleva. Alltså många tunga bilder, så många stora dilemmer. Var går detta allt? Och min hejaste önskan i krigen var att jag stopper krigen. Det var det tristaste av allt, att jag kunde inte stoppa krigen, och att jag kunde väl inte behandla alla som skulle behandlas. Jag var alene, jag var en enaste anestesiläge på området med 300 000 människor. Kära dig, och så ska jag gå hem. Hvordan jag kan gå hem? Och efterlata dem utan anestesiläge. Detta var dilemmarna som kvälte mig. Jag kunde inte sova. Det var starka dilemmarna, och alla dessa satt jag i den på papper. Så det blev slik att en journalist stjälpt mig, eller en kollega stjälpt min dagbok. Och då inte dagbok, men en del från dagbok, och gav till journalisterna. Och så journalisterna självklart
utan att spöra mig, det är journalisterna ofta gör det. Så de hade satt detta i avisen och så blev känt att jag skriver. Och så blev jag lite senare och så spurt till att delta på TV och det angret de efter att de hade tagit mig på TV. Det var inte något som det var en myndigheten serbiska kunde lika. För jag är utan nation. Jag är läge. Det är humanism föran mig. Jag vill stoppa krigen. Det finns ingen orsak för mig för att kriga. Ingen. Sitt och avtal och sätta ett papper vid bordet och snack avtal förhandla, men det blev ingen som spurte mig hur den krigen ska ledas. Det blev ingen som var intresserad av det att jag skulle ha fredlig lösning på tingene, och blev som det blev. Det var en trist krig som alla de andra krigen i världen och genom historien. Och det bästa som jag kunde göra var att jag hade skrivit och efter att 500 000 serber måtte flytta från Kroatien där min mor blev född. Det praktiskt, min dagbok var det enaste som var igen. Så där jag flyttade till, där jag måtte flytta från myndigheterna till Norge, så jag kämpat väldigt hårt att den boken ska komma ut, men det gick inte så lätt. Akkurat för det här en annan historia som Skandinavien hade hört. En helt annan historia utspann sig i aviserna, i medierna, liksom politiker, de lagar en annan historia och den historia folk hör, så de vill inte höra den min historia. Det blir tungt, men i slut jag klarte, så jag klarte. För jag menar att det är plikt. Det är plikt, demokratisk plikt av alla till att ge två sidor av saken. Och det är det som manglar liksom både Skandinavien, att de hör andra sidan av saken. Att de försöker att höra folk som är så kallt neutral. För jag hade försökt att vara det, så jag blev skyldig från alla sidor. Jag var inte accepterad från någon. Men jag är stolt över min mittsida. Och jag står för det. Som dina krigerinerna i filmen, jag hade också stolt för det. Så min bok kom i 2008 i Norge. Jag hade själv översatt, för ingen vill översätta den. Och så kom i 2009 i Danmark. Det blev översatt, danskarna själv hade översatt. Och nu kommer den boken i USA, lite redigerat. Men där sätter vi egentligen tungde i vikt på det som är poäng. Där livet är en trauma. Livet är en stor trauma. Och jag är överlever. Vad gör Zorica idag, eller Zorica Sara, idag i Norge? Ja, jag hade jobbat till nu som anestesiläge och jobbat så att bli tunga med kräftpatienterna. Så jobbat jag i de sista åren mer och fortsätter att jobba som traumaterapeut. Så jag är nu traumaterapeut med internationell utdannelse och jag håller föredrag och kurser. Och så tillfälligtvis att jag hade hamnat i Turkiet. Så jag jobbar nu praktiskt överallt i världen, men nu mest i Turkiet. Utdannar folk till att hjälpa folk i nöd. Turkiet har över 4 miljoner flyktingar och har stora spänningar och de tränger väldigt mycket av dessa nya metoderna, kroppsorienterade metoderna till att behandla trauma. Så jag hade, det följer jag som min mission. Jag hade varit liksom på Balkan som frivillig läge, men nu är jag frivillig på en måte liksom i den delen av Asien i Turkiet till att hjälpa folk till att hjälpa flyktingarna, för det är väl det som är poängen, att vi ska hjälpa oss och dessa flyktingarna till att tillpassa sig till nya tillvarelse. Vi kan också se, Jelena, att jag är flykting på en eller annan måte till Skandinavien också. Och har en stor erfaring med flyktingarna från Balkan, för det är ju en kort period. Serbien hade över
1,2 miljoner flyktingarna och som framdeles har den största antal flyktingarna av alla de ex-jugoslaviska länderna. Så jag har upparbetat en stor erfaring med att jobba med folk i nöd. Så jobbet jag med folk i nöd i Norge också, med flyktingarna som är kommit till Norge och som staten har tagit emot. Så jobbar jag framdeles självklart med dem också i Norge, men mest nu jobbar jag med dem i Turkiet. Så en gång frivillig och när du har en mission, då har du den. Och det är inte viktigt var jag finner mig. För det är alltid, det är överallt folk i nöd som tränger hjälp. Så är jag igen på min väg. Jag är igen i aktion. Jag tror att det är väldigt vanskeligt för folk i Skandinavien komplett, så där tänker jag både Norge och Sverige, vanskeligt att förstå alltid detta, för det drar sig åt väldigt stora världen här. Jag kommer från ett världen där vi alla kämpat för fällskap. Och så de damerna som de presenterar, som du hade visst det i filmen, de också kämpar för fällskapet. Men vi lever i Skandinavien och i en individualismetiden. Och det är inte så mycket att man ska investera i fällskap. Och ändå mindre att man ska investera i sitt liv. Och ändå mindre att man ska riskera också sin omdöme, liksom sin komfort. Så akkurat där är en stor utfordring för den här filmen. Att man nästan som science fiction tänker att detta är. Liksom det är science fiction, liksom alla dessa drömmarna som din Lucky har. De liksom går och gör, vad är detta? Det kan bli en stor utfordring för att förstå. Men likväl, själv om både Stella Hans Skandinavia tror och menar att de har så kallt en välfred, att de har liksom en välbeing, att de fyller sig väldigt bra i det systemet som de har. Som traumaterapeut jag möter väldigt trista människor. Människor som har inte en enaste ting till att klämma sig för, så de lever för. Så dessa människor i den filmen kan bli också en uppenbaring. De kan plötsligt liksom säga, hej, de damerna hade kämpat för andra folk, inte för sig själv. De kämpade, de hade haft något att leva. Och se, de damerna lever idag igen. De hade efterlatt spår. Dessa spår tog Jelena. Hon hade inte inbildat dem, hon hade funnit dem i historia. Så de damerna är historia. Så jag tror att det kan bli också en uppenbaring för någon, självklart, inte för alla. Men jag hoppas innerligt att de förstår. Att de förstår det. Att detta är egentligen liksom dessa två antipoder. Finn något att leva för. De damerna hade levt för det. Du finner också. Finn det. Det tror jag att det kommer, att det kan ske att de förstår. Självklart filmen stapfull med en del fakta från historien för 100 år sedan. Och det kan bli väldigt vanskeligt att förstå. När jag väntat för en sitta, så jag spaserade lite där. Och vad finner jag? Jag finner en stor statua. Och det står, jag glömde något namn på en man, som levde för 100 år sedan. Och han var norsk statsminister i Sverige från 1911 till 1915, akkurat i den tiden när de damerna är sån. Så, och den bista är helt liksom nästan ödelagt. Och så ingen ser på den. Och jag tror inte på att de unga i Sverige känner namnet på den staff, jag tror. Eller att de vet vem han är. Så jag förväntar inte att de kan förstå en historia från Balkan och första världskrig. Det är möjligen förståeligt nog. Men här är inte poäng liksom, om bara att ha kunskap om första världskrig och andra världskrig och allt. Här är nu en universal kamp för livet
kamp för idéer, kamp för idealer. Liksom, det är det som är universal, jag menar, i den här filmen, som det är en linje som går genom filmen. Och de damerna, engelsk damerna kommer till Balkan, damerna från Schweiz kommer till Balkan, damerna från Österrike kommer till Balkan, från Makedonia, från Nederländerna, från India, så de kommer allesammen på Balkan, de var icke serbiska eller på en måte bundet på Balkan på något måte. Vad hade tagit dem dit? Deras fri vilja till att välja vad ska de kämpa för. Och det är väl det som kvinnor idag egentligen stöter. Och det är det kvinnorna idag också har. Så de damerna har startat kampen, och den kampen har fått kvinnorna i Skandinavia. Så de damerna är förhistoria av deras kvinnorättigheter idag. De hade visst att kvinnor kan och kvinnor vill. Och kämpa för något som de tror på. Och kvinnor efterlater spår i historia. Så det är en historia om kvinnorna. Om fria kvinnor. Oavsett vad de hade, så vem de hade kämpat för genom dessa historier. För jag hade konkret kämpat för överlevelse. Jag hade kämpat mot såren. Mot traumerna i själ. Och det gör jag idag. Och jag bryr mig inte om nationerna. Så min mor säger, det är bara två nationerna i världen. Det är dåliga och goda människor. Och det är en religion som jag har. Kärlighet mot livet. Tack så mycket, Zorica. Tack till dig. Tack till dig att du hade lagat den filmen. Da pošalje maca u Beograd, da to sredi. Ma ne, da on dolazi, ne. Samo da se čuje sa majstorima, ma traže samo više para. Kako su deca? Dobro. Jesi vidjela nešto za kartu? Ne možemo doći. Mnogo je to daleko. Ja se ne osjećam dobro i kome kuću da ostavim. Tate nema, pa je još teže putovati i kuću ostaviti. Znači ne dolazite? Vi har inte fått något svar, inget besked. Kan ni ringa dem? Nej, de har gått för dagen. Vad konstigt att svaret inte kom. Folk förekommer inte så ofta, men det händer. Ska den komma imorgon? Ja, det är ingen som vet. Tack så mycket. Allt bra? Allt väl? Ja, det är bra. Har de ringt? Fick du svar? Nej. Har du kvar änglar? Ja, de är viktiga. De är viktiga. Ja, de kommer jag aldrig förstå. Mitt är att berätta. Ont jag känner kommer de aldrig att uppleva. Hej, är du redo? Sover gott? Super. Orkar du? Ja, vi tränar. Okej, jag tar väskan. Ta det lugnt. Vi börjar med uppvärmning. Spring till trapporna, jag kommer. Has come.
fast dying breath.